vi ville verkligen så här, go out with a bang. Vi ville verkligen avsluta på hemmaplan på bästa tänkbara vis. Hur känns det att se arenan? Det känns så jävla fotbollsturnering när jag var 12 typ. Varannat år var jag lång, varannat år var jag inte lång. Och jag hann liksom inte riktigt med och min kropp, inga delar riktigt hann med. Jag blev så sjukt ledsen, kom ihåg en gång när tränarna sa att jag såg ut som Bambi på Halis. Det där är ju inte okej alltså. Men de hade ju nog antagligen väldigt rätt. Frågan är hur vi kommer in. Om vi får komma in, men jag tänker att vi testar. Där kan man ju klättra över. Ja, men jag tror det finns en ingång där alla idrotts... Vi testar ingången först. Mina beräkningar sa att det kommer bli utsålt en månad innan. Och det var till och med tidigare än så. Då tog vi beslut att vi flyttade till Slottsskogshallen. Man fattade ju ganska snabbt att bara shit, det måste komma så jävla mycket mer folk. Annars kommer det se halvtomt ut. Det kan också bli ganska feset om det så här kommer 7-8 tusen då. När det liksom får plats 20 tusen. Då ser det ganska så glest ut plötsligt. Så det var verkligen ett sånt språng att ta liksom att okej, okay, gör vi detta nu. Det kan bli sämre och det kan bli svin mycket bättre. Alltså vilken god syn. Så här då står man mitt framför scenen då. Ja. Ja, det här känns så jävla häftigt. Men det är så nice att de som är uppe på där kommer ju också se. De som är uppe på kullen där. Och ja. Det kommer bli så jävla gött att se Slottsskogen bakom. Björn, Rudeborg är P3 just nu. Exakt just nu? Jajamän. Nej. Jajamän. Jag har ändå intervjuat en del artister här nu under de 4 år som jag har varit anställd på Sveriges Radio. Och den öppenheten som jag hade, som liksom jag kände öppen av Kapten Röd i kronologen var helt, helt unik. Han är ute på en ganska spännande turné nu också. Mm, det är nog turné avslut snart skulle jag ta. Ja, där biljetterna då har enbart kostat 100 kronor, vilket är ganska speciellt. Vi babblar, vi ska ha en spelning här. Han. Vi ska ha en musikspelning. Så ska vi prata lite och planera och sådär. På lördag ska vi ha kalas. Under de träden där så är det 2 nödutgångar nu. Och vi kommer behöva bygga en tredje. Då får vi ta in 20 000 pers. Ah, okej. Okay. 2.42. 43 tar vi där. 44. Ja, 43 får vi ta. Det ska man komma över, va? Så det blir lite retsamt. Alltså Stefan Holm, var han ens över det? Nej, han var aldrig där uppe. Nej, nej han var inte. Vänta då. Ta det här gamla skitrekordet nu. Yes. Kom igen nu. Yes. Nej, fan, nu är du i vägen. Ja, det är otroligt. Helvete, nej, jag tror fan. Nej. Ja, vi får kolla på det. Det är så sjukt nära hem. När jag var liksom en liten kid så brukade man planka in där och springa, hoppa, höjdhopp och jag vet inte vad vi höll på och gjorde för massa olika saker man inte borde ha gjort där. Så att på ett sätt när någonting är så himla hemma så är det svårare på vissa sätt. Det är ungefär som det är mycket svårare att spela för massa polare och liksom man vet att massa släktingar och sånt där. Det är mycket svårare än att komma till Helsingborg och spela på Sundspärlan och känna bara nu jävla ska vi erövra här. Liksom, nu ska vi visa vad vi går för liksom, om man inte känner folk. Det är en annan sak när man kommer hit och säger så här bara, men hallå vadå, det är ju du Björn. Vad håller du på med? Du är ju bara Björn liksom. Klockan är fan 11. Jag, vi ska vara där nu. Soundchecken börjar 11. Okay. Du kan ta med några långväxlar till de båda, typ jeans och typ extra strumpor och någon t-shirt eller någonting. För de har redan, de har varsin fleece där. Mm. De har varsin munkaka här också. Alltså extra långbyxor. Okej, men vänta, om vi tar vagnen. Alltså det blir ju en liten bit att gå. Vi kommer ju komma ganska sent i för sig. Ja, just det, nycklar och fan, alltihopa. Yes, nu sticker vi. Ah! Ska jag göra mitt bästa? Här har det suttit och druckit en del folköl i tidiga tonåren, ska jag säga. Här var våran fritidsgård. Alltså, jag har inte varit här och kollat på liksom, den klara scenen och så. Jag har fått lite bilder som skickade till mig, men det ska bli jävligt roligt att se. Hallå, broder. Är det det? Gött, gött. Ah, vad nice. Ja, det är sjukt. Ja. Det känns inte... Det... Nej, vi får inte prata om att det är sista. Exakt.
Simon! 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 Stanna så att det är det! Och sen gick det från att ja, men nu har vi sålt 12 000, och nu har vi sålt 15 000, och nu har vi sålt 16 000. Och så står vi där, gigdagen. Vi har jobbat dygnet runt, varit på plats, sett det växa fram. Och sen någonstans där vid insläppet så bara så här, nu är det slut. Nu är det slutsålt. Nu är det 20 000 personer som strömmar in här. Bra budskap och det är han är grymt bra. Det är folkfest är det. Fett, han är fett cool. Jag gillar politiken bakom låtarna. Han har stil, han är skön. Han är väldigt solidarisk. Det är bra. Texterna, de berör varenda människa. Han bryr sig om alla. I mean, I've been following his career from day one up to now. So it's kind of nice to see him growing to this level where he is right now. That's why we're here to crown the king. Han är sig själv, tror jag. Och att han gör väldigt bra texter. Han är väldigt ärlig. Gemenskap och kärlek för alla liksom. Och det är skönt också att veta att vissa artister inte bara gör det för pengarna. För det blir helt annan stämning och det blir helt annat budskap för hela grejen. Nej, just det. Fuckat! Hej! Vad roligt. Det blir kul att se hur många som vill gadda sig. Förra helgen när vi var och spelade i Huskvarna så var det en snubbe där som skrev ett mest till mig på Instagram. Bara, jo, kom förbi. Vi bjuder på en tatuering. Vi älskar hundralappen. Liksom. Vi vill stötta dig. Kom om vi får ge en tatuering. Och så blev det ett tatuerade omslaget i Rude Boy Love. En teckning av det, rättare sagt. Som vi gjorde en animering på sen. Vad ska de säga om dig och mig? De vet inget. Du och jag är vad vi vill. Vi försvinner. Zooma ut, leva helt utan filter. Hjärtat i handen och ögonen på vinsten. Det som var att det blev sån sjuk jävla pepp. Att motivera sig innan gig. Det var helt, det var så jävla roligt. För det är någonting med... Någonting magiskt med dels att sitta och ha lite ont och liksom endorfinerna som kommer ur det. Men också att det är så här, helt plötsligt så är man en lite ny version av sig själv. Jag tyckte bara det var så jävla ball att göra det innan i Huskvarna. Så det är det jag tänkte nu, bara, alltså det måste vi göra. Jag vill bara att tiden ska på ett sätt gå nu. 9:30 kommer vi gå på om 4 timmar. Om typ 2 timmar. Alltså, nu är det så här, planera energin. Käka er rätt tid. Kanske ta en bärs. Getta till det helt enkelt. Same plate music var väldigt viktigt för mig när det gäller att få ett sammanhang, att ordna en fredad zon runt mig, liksom ett lugnt vatten där jag kan simma i, jag och mina vänner. Det finns en väldigt styrka och kraft att hämta ifrån att liksom, ja, men vi tycker att det här är kul. Det här är för oss. Ja, men säg 2, du kör 2, jag kör 2, sen kan vi göra back to back. Humor och umgänget har alltid varit en sån viktig ingrediens, och samtidigt som det är superroligt att få spela för stora publiker så kan det vara ett ganska ensamt lass att dra. Det var faktiskt väldigt jobbigt att komma idag och ha så här lite dålig självkänsla. Det är ju så många som tänker på det, att man ju har så här vardagliga problem med sig också. Det var jätteskönt att få prata med Björn om det. Hela grejen med att må dåligt innan spelning. Och det var jättefint att han tog det så bra och peppade upp. Jag känner mig jättepepp nu liksom. När jag började tänka på att göra en hundralappsturné, då kändes det bara helt givet att ja, men då tar vi ju med polare från Same Plate innan.
Sen blir det också som någon form av minifestival. Det är värsta lyxen för mig att få komma och starta en konsert när det redan är folk är redan pepp och igång. Och, ja, det blir en grym uppvärmning också. Tajta de här byxorna av. Ta nog de gamla för säkerhets skull. De är nya de här. Jag tänkte bara på vägen hit. Alltså jag är så jävla mycket för så här, skrock och rutiner. Och jag tänkte bara, bara de här nya kläderna, de har varit med mig hela turnén. Jag kan missa dem för ett par nya kläder sista kvällen. Även om de är lite smutsiga. De har de ju troliga känslor. När det väl börjar närma sig. Och man är så här, det är man är glad och peppad och rädd och alla världens konstiga känslor på en gång och hela springer på toa varannan minut typ. Vi går ut och leker och gör det som vi är grymma på och så här, skitsamma saker blir fel lite. Det ska inte vara det polerade paketet som ska spelas på liksom, utan vi ska gå ut och bara, det här är våran grej och alla är här, de är inte här för att se, som jag alltid säger i mellansnacket där, de är inte här för att se och trycka på play på liksom våran polerade grej, utan de är här för att de vill stötta hela hundralappen och liksom vara med om det här och vi har det och gör det tillsammans. Så liksom, det kan inte gå fel för alla, vi har redan vunnit, alla är redan här. Liksom, och så jag bara säger det, tack som fan alla, att ni alla är här. Så var ju på gång. Ledarna i världen, de vill vänta tills imorgon. Tro att man kan stänga av och bara starta om. Vi värderar livet och vi följer inte dem. Så vad är på gång? Jag frågar, så vad är på gång? Tiden rinner ut men ingen samarbetar här. Alla vill till toppen, de vill göra karriär. Vi vill ut i rymden men stjärnorna finns här. Någonstans där så är man ju utan kontroll. Man har ju, kan ju bara förbereda sig. Men vet inte riktigt ens efteråt hur det gick. Det är inte så på gången. Innan alla i världen de vill vänta tills imorgon. Tror att man kan stänga av och bara. Men vi värderar livet som vi följer inte dem. Så på gången jag frågar, så på gången. Tiden rinner ut men ingen samarbetar här. Alla vill till toppen, de vill känslan var, det var lite överväldigande. Och då är det så himla fint att se Björns lilla tanke manifesteras till verklighet. Att det blir verkligen den här gemenskapen. Det här är inte bara så här hundralappen, vi som är här. Utan det här handlar om att jag tycker att hela vårt samhälle seriöst borde bli ett samhälle där vi ser efter varandra. Det här jag ser just nu, det här är Sverige. Det här är en mosaik av färger från högt och lågt, alla färger. Det är så jävla fett, ingen kan se att Sverige är något annat. Saknade vänner var ju något extra djupt, mäktigt moment av konserten. Jag är ju liksom bara ytterligare ett trappsteg på en lång trappa som många andra har byggt. Och vi har haft en sån lång tradition i Göteborg av att artister inom reggae och hiphop som har samverkat och liksom byggt hela scenen och intresset tillsammans. Och en stor beståndsdel för mig och inspiration, det var Junior Erik. Han gick tragiskt bort i en olycka precis emellan min första och andra platta. Vi döper om till Junior Erik City. Vi döper om till Junior Erik City. Jag hämtade nog väldigt mycket anledning när jag tänkte på Erik. Att vara tacksam för att jag får göra detta som någon form av ansvar att fortsätta gentemot alla som också vill men inte av olika anledningar kan. Så låt oss bygga upp junioren. Spang, bang, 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 bidde, bang, skank. Junioren, han är borta men han still lever än. Jag fortsätter sprida den över hela världen. Spang, bang, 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 bidde, bang, skank. Spang, bang, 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 bidde, bang, skank. Junioren, du är borta men din still lever än. Vi fortsätter sprida den över Slottskogsvall. Jag har aldrig varit själv på någon konsert på Slottskogsvallen. Men många gånger när jag varit yngre så har jag liksom hört hur det kommer musik ifrån Slottskogsvallen. Det känns superroligt att få själv ha gjort det. Det där var en syn jag aldrig kommer att glömma.
Han är så stor ikon, Håkan Hellström, och i Göteborg, och han skriver ju låtar och förmedlar känslor som väldigt få andra kan göra. Vilket jag alltid har varit inspirerad av, och att han gästar mig känns som en väldigt fin komplimang av honom, och det känns samtidigt som en väldigt fin överraskning för mig att ge publiken för att göra det här lite extra minnesvärt. Alltså när han kom på, det var ju det sjukaste skriket jag någonsin har varit med om.